utan. Yeah. De var ju väldigt nära öarna. De var båda ombord också. Hinner vi ta den här kistan? Åker vi runt ön förresten? Fortsätter ja, runt. Jag kommer mot små öarna längre fram. Ja, ser du mig nu här på din vänster? Vänta, vad sköp man på dem om det inte var på dig? De var bakom mig! Va? Ah, han stod precis här! He's behind you! Har du hardmoded? Thank you! What the fuck? Jag typ hörde inte ens att någon... What the fuck? Det var spooky. Det var scary as fuck. Går in. Nice, dude.